Test är ett verktyg i Itslearning som har många inställningar och många möjligheter. Du kan använda det för en tenta, för en dugga eller för att ge studenterna möjlighet att testa sig själva. Du kan göra helt självrättande test där studenten omedelbart får veta sina poäng. Eller du kan göra test med öppna frågor som ska rättas av en lärare. Jag ska visa några av möjligheterna. Precis som vanligt så öppnar du den mapp där du vill lägga testet och så klickar du på lägg till knappen inne i mappen. Och sen en bit ner så väljer du att det är ett test du vill göra. Test skapar man alltid i tre steg. I första steget så skriver du in information om testet och ställer in eventuella alternativ för det. I andra steget lägger du till frågorna och i tredje steget så granskar du testet och tänker igenom om dina publiceringsinställningar är vad du vill ha. Jag tar och börjar med att skriva in information. Tidsgräns för ett test, det anger när testet senast måste vara inlämnat. Och jag sätter i slutet av en specifik dag och så väljer jag i det här fallet den 18 september. Bedömning vill man ju ofta ha i ett test. Det kanske inte är nödvändigt om det är ett testa dig själv-test. Men i det här fallet vill jag ha bedömning så jag väljer lämplig bedömningsskala. Och här kan jag också ställa in vilka gränser som ska gälla. Bedömningsöversikten vill jag ha med dig och det ska vara obligatoriskt. Och sen kommer jag till det här med aktivering. Och nu var det ju så att jag ställde in att testet ska lämnas in senast den 18 september. Men jag skulle vilja att studenterna inte får tillgång till det förrän några dagar innan. Så då väljer jag att jag vill ställa in ett tidsintervall. Och sen så väljer jag att jag vill aktivera det till exempel den 14 september. Då får studenterna tillgång till testet den 14 september och senast den 18 ska det vara inlämnat. Inaktivering ställer jag inte in för test för att om jag gör det så kommer studenterna inte kunna se sina resultat. Om jag skulle vilja att man ska göra testet på tid så går jag in på alternativfliken och ställer in det. Och en bit ner här så kan jag välja tid för varje försök, till exempel 15 minuter. Om jag lämnar det här tomt så har man obegränsat med tid på sig fram tills dess att testet som senast ska vara inlämnat. Och sen sparar jag här längst ner. Och nu är det dags att börja lägga till frågor så jag klickar på lägg till frågor. Och här finns en mängd olika frågetyper. Men jag tänkte jag skulle ha några självrättande flervalsfrågor, det vill säga sådana frågor där bara ett svar kan vara rätt. Så jag tar och klickar på den. Och de är uppbyggda så här att högst upp har jag en ruta där jag lägger in min fråga. Och här längre ner så skriver jag in svarsalternativ. Och sen markerar jag vilket av alternativen som är det rätta svaret. Vill jag ha fler än tre alternativ så kan jag lägga till ytterligare här nere. Och längst ner kan jag ställa in hur många poäng frågan ska ge. Jag tar och sparar och lägger till en fråga till av samma typ. Om jag bara sparar så kommer jag tillbaka till där jag kan lägga till nya frågetyper. Så nu tar jag och lägger till en öppet svarfråga också. Alltså en fråga där studenten ska skriva in sitt svar. Det går att lägga in ett facit. Och facit kan bara läraren se och det är ifall man vill ha det som hjälp när man rättar tentan senare. Det går också att lägga in ett maximalt antal tillåtna ord i svaret. Och längst ner så kan jag sätta ett antal poäng för frågan. Jag tar och sparar den. Jag har ju den här listan över mina frågor och skulle jag vilja ändra en fråga så klickar jag på frågans rubrik så kommer jag in och kan ändra den frågan. Men jag börjar känna mig rätt nöjd med frågor så jag tar och går tillbaka till fliken för test. Och nu kommer det väldigt viktiga steget att jag ska granska mitt test. Jag klickar på knappen granska test. Och då ser jag det ungefär så som studenten kommer att se det. Så först får jag upp en varning om att det här är ett 15 minuters test och att klockan startar när jag klickar på OK. Och sen kommer frågorna.
Och det är väldigt viktigt att ta sig tid att gå igenom testet på det här viset så att jag upptäcker så att allting fungerar precis som det ska. Och på sista frågan så klickar man på slutför. Och då får man en fråga igen om man vill lämna in testet. Och nu får jag också veta precis hur det kommer att se ut för studenterna efter att de har gjort testet. De kommer att få veta sina poäng på frågorna som var automaträttade. Och de kommer att få veta att sista frågan behöver bedömas innan de får resultat på det. Så jag är ju ganska nöjd med det här. Och jag ställde ju in för att det ska aktiveras automatiskt den 14 september. Så jag är klar. Men i och med att det här bara är ett exempel så tar jag och aktiverar det nu så ska du strax få se hur det ser ut när en student har svarat på testet. Och för studenter ser det ut så här när det finns ett test att göra, att det står här under uppgifter och studenten kan klicka direkt för att gå in i testet. Och då får studenten först upp en information om testet och i det här fallet också att det är max 15 minuter som gäller. Och så klickar studenten på påbörja test för att lämna in sina svar. Jag som lärare ser att en student har gjort ett test här uppe under följ upp uppgifter. Och jag klickar på den. Och så går jag en bit ner. Och då ser jag att det är Nova som har varit i farten igen och hon har gjort testet. Och det behöver bedömas. Så jag klickar på visa för att se hennes test. Jag kan se direkt att hon har fått rätt på de två självrättande frågorna och den här frågan behöver bedömas. Så då klickar jag på den och då kan jag läsa Novas svar här och så kan jag sätta poäng på hennes svar och klicka OK. Och går jag nu högst upp på sidan så ser jag Novas totala resultat färdigt och sammanräknat. Om jag tar och går tillbaka till tentan så ska jag visa en sista grej här. Och det är att i ett test så visas bara de som har lämnat in. Så efterhand som fler studenter lämnar in så kommer de att komma med i listan här. Men om jag vill se vilka det är som inte har lämnat in så kan jag välja att jag vill se de som är inte inlämnade. Och då får jag upp en lista över övriga studenter.